Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs Zombies 3 Battle for Neighborville. Och så idag jag ska använda World Flower 2-1-0. Ja, World Flower. Go. Vänta, nej inte här. Jag ska lägga en respawn bucket. Så här. Ja. Yes. F-C-R-O-E. Ja, han heter så. Var kommer den ifrån? Jag ska vara bredvid han, för annars så kommer jag ha sköld. Nej, men nu kommer jag inte ha, för att jag är inte bredvid han. Andra World Flower. Alltså det andra. Ja, det är 3-3 nu. Ja, 3-3. Ja, A1. Tackar! Va? Någon har slagit bort min drag. En bomba. Hörde ni? Ja, jag lägger den här. Det är 14-7. Där. Yes! Bruno Nuts. Bruno. Eller Bruno Nuts. Där. Ha. Jag är level 10 nu. Och hej TV-head. Kom on TV-head. TV-head, spring inte. TV-huvud. Ja men alltså jag ska spränga sönder den. Kabow. Ha. Och hej men alltså vad gör du TV? TV-huvud. Och din TV-huvud. Åh oh, spring. Åh, du TV-huvud. Åh, nej då, inte här igen. Nej, men alltså, nej! Respawn. Det är 34 mot 11. Ja, A1. A-E-1. Du. Jag ska lägga en sån här respawn bucket. Här. Ja. Hej då. Oh, hej World Flower. Ja, där. Bet. Boom. Ursäkta, vad gör du TV-huvud? TV-huvud. Nej. Oh, bomben. Nej. Hejdå. HV-toss 12. Respawn. Vänta lite. Jag vill lägga en till. Ja, tack. Jag lagde i bilen. Jag får se om det här finns. Nej, men där finns en TV-head ju. Nej, men hello TV-head. Kabal, va? Alltså, vad heter TV-head?
Nej, han ligger också han tar också en boomspring. Hade ni? Ha! Vänta lite, var är han? Nej, men jag vet inte. Kolla, kolla, kolla. Kom an, kom an. Kom, kom, Jimmy Head. Kolla, det kommer, det kommer. Åh, oh, det kommer, det kommer. Hej, hej, Jimmy Head! Kapow! jag tror han heter Raffna eller någonting. Haha! Du. Alltså han, alltså det där, Raffna hatar mig. Det där, Raffna hatar mig. Hallå, kom och lägger en bomb då. Kom och lägger en bomb. Här, kom an, kom an, kom an. Kom an, jag hoppas att jag kan skjuta på. Yes. Ja, ja, ja. Var är det där TV-huvud? Nej, men vänta lite, Raffna. Nej, men du är ju. Ja, du. Raffna 2. Jaha. Raffna 2. Hejdå. Hejdå R.A. Hejdå Raffne. Vad heter du? Jag tror att du heter Raffna också. Nej, men alltså, hejdå. Shoot nära inte på mig. Vänta lite. Nej, trycka. Nej, men jag track ju. Jag track ju. Varför sprängdes inte? Nej, men alltså, det är lite för konstigt, ja. Respond. Ja, ja, ja. Så, hallå. Oh, kolla, Superbrain. Hej då, Superbrain. Men alltså, oh. Nej, men alltså, ingen är här ju. Nej, men gud, vad bra det är. Och hej, Raffna 2. Yeah. Raffna, ja. Nej, men alltså, ni kan dö tillsammans. Hejdå. Raffna 2, jag tror att han har dött av mig 3 gånger. Och jag har inte dött av han en enda gång. Haha. Nu har jag vad mycket zombie där nere då. Nej, men alltså, nu ska vi smaka på min bomb. Pinsam. No signal. Okej, så. Ja, ja, ja. Nu kör vi om. Jag har respons. Jag har A1. Nej, A1 händer ingenting. Men alltså, jag går till B. Nej, men varför lägger du? Nej, men ska du lägga en bomb? Nej, men det ska jag också göra. Alltså, går det igen? FC, vad gör jag så? TV-huvud, går det? Var är TV-huvudet? Andra TV. Nej, här, där är han. Där är den. Hej, TV-huvudet. Bruno Nuts. Eller Bruno Nuts. Vad men alltså, vad kommer du ifrån? Det är lite för konstigt. Eller det är faktiskt inga konstigt. Nej, men alltså, nu kan jag bara trycka lite på respons och respons. Jag lägger en sån här respons-bucket. Ja, go! 3, 2, 1, go! Vem skjuter på mig? Ja, vi vann! Moharahaha! Harahahahara! Your team! 100 mot 47. Vi har 100 zombie här. 47. 40 CVN. Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera. Okej, klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!